Tja! Idag så tänkte jag att jag ska ringa till Alvin. Han som är med de andra videorna. Nyss vaknat. Tänkte typ snart ringa till Adwin. Då vi skriva på den jäkla telefonen. Jag ska säga till han att han inte får ta med sig mobilen. Han sitter i mobilen och bara... jag vann! Och jag ska ta och stänga av nu. Hej då.